Halloj, halloj och välkommen till en Q&A. Det var på tiden. Jag har fått fler frågor under tidens gång såklart. Jag har svarat på en hel del, men nu tänkte jag att nu är det dags att samla det i en video. Jag har också fått väldigt många frågor om vad jag äter här på Sri Lanka. Det är många som är nyfikna på det. Jag har ju visat lite i tidigare videos den srilankesiska maten, men sen har jag även fått frågor om smoothie som jag brukar äta. Jag brukar äta väldigt mycket smoothie bowls. För att frukten här på Sri Lanka är ju fantastiskt god. Så att, ska jag vara helt ärlig så äter jag mestadels smoothie. Ibland kan det bli frukost, lunch och middag. Det kanske inte är så bra, jag vet. Men jag tänkte visa först och främst hur jag gör min smoothie här. En av dem. Och sen så tänkte jag gå in på frågorna. Så vi kör igång. Jag gillar när det är lite kryddig smoothie. Så till dagens smoothie blir det papaya, banan, ananas, vatten, kokosmjölk. I det här formet är det pulver, men man kan använda vanlig kokosmjölk. Ingefära, gurkmeja, nejlika och kardemumma. Nu är smoothien äntligen klar. Jag ska också säga att nu har jag anpassat frukten efter den som är i säsong här, som finns här. Så att till er som är i Sverige så kan jag tänka mig att papaya är väldigt dyrt. Skippa papayan, bananer finns ju alltid. Här kör vi också med småbananer, så att två småbananer, eller tre ibland, är nästan som en stor. Så att två bananer tror jag räcker till en smoothie bowl som räcker för två personer då. Så kör lite som ni vill, men nu vet ni hur jag gör min smoothie bowl, min favorit. Jag ska hugga in och så ska jag börja med frågorna. Första frågan. Hej, hur många veckor är man på farmen och vad är det värsta du tyckte där? Det beror på hur länge man stannar kvar i tävlingen då såklart, men maximalt så är det 9 veckor som själva inspelningen går. Så det är alla förberedda på, att det kan vara upp till 9 veckor. En inspelningsvecka på tv då är 6 dagar, så det är därför det kommer sändas som 10 veckor på tv. Så då vet ni det. Och det värsta som jag tyckte, det var ju för, ja, men det är ju allas givna svar såklart, att familjen, att man saknar sina anhöriga. Det var ju den absolut värsta grejen, att vara ifrån sina anhöriga. Men om jag ska ta bortsett från det, så tycker jag att det är de hygienmässiga sakerna, det vill säga att gå på ett utedass. Att behöva duscha i sjön tyckte jag var ganska jobbigt, för det första för att det var väldigt kallt. Jag är lite av en badkruka när det är kallt. Så att när det regnade var man inte jättesugen på att duscha. Man gick ju ganska ofta med flottigt hår. Ja, det får vara så helt enkelt. Men att man kände sig aldrig riktigt ren, för att vattnet kändes ju inte 100% rent. Så det, ja, det var de grejerna, duschen och toaletten. Tycker du att det var värt att vara med? Ja, det tycker jag absolut, för att jag fick en helt annan syn på livet eller förståelse. Ni vet hur det kan bli så här, att man uppskattar saker desto mer när man saknar dem. Och så blev det verkligen för mig. Jag behövde någonting som fick upp ögonen i mitt liv liksom. Jag hade kommit till en punkt där jag kände att jag hade fastnat lite. Så att när jag var med i farmen så var det både liksom personlighetsmässigt för mig själv att bli starkare som individ, men också för liksom hitta tillbaka till Sofien, alltså hur man nu ska förklara det. Så att jag ångrar absolut inte att jag var med, men det var mycket tuffare än vad jag hade trott. För det är så himla lätt att sitta och titta på tv och bara, ja, det är jättelätt det där, hur svårt kan det vara? För vissa kanske är piece of cake, men för mig var det inte piece of cake.
Så att, ja, det var väldigt tufft att vara med, men jag ångrar det inte, utan något som jag tog med mig när jag kom hem, det var att till exempel telefonen, det var någonting som jag absolut inte saknade. Jag var nästan stressad av att jag visste att jag skulle behöva sätta på telefonen och se vad som hade hänt på den. Alla mejl, folk som undrar vart man har tagit vägen och så vidare. Så att telefonen är någonting som jag egentligen borde tona ner. Nu har jag egentligen kommit tillbaka till användandet av telefonen som jag hade innan. Men ja, det är många saker som jag tar tillvara på. Och till exempel att slänga mat. Jag har aldrig varit sån som slänger mat. Men verkligen ta tillvara på maten som finns. Och ja, lite annat tankesätt helt enkelt. Så att jag, nej, jag ångrar inte att jag var med. Vad var det första jag gjorde när jag kom hem? Ja, det var ju såklart att vara med familjen. Att få träffa mina barn och vi bara umgicks hela dagen och bara mös, var inomhus. Och det var som att jag fick lära känna dem på nytt. Jag kommer berätta lite mer om när jag kom hem och exakt vad jag gjorde och så vidare i ett annat klipp. Så att vi tar det lite senare. Men det var snabbt svar på frågan. Vad jobbar ni med? Jag jobbar som entreprenadingenjör på ett byggföretag. Jag är föräldraledig just nu. Men min man, han jobbar som konsult inom styr och övervakning. Och han jobbar härifrån Sri Lanka när han är här. Bor ni på Sri Lanka eller varför postar du bilder därifrån? Ja, vi bor på Sri Lanka halvårsvis. För tillfället i alla fall. Får se hur länge vi vill göra det. Så vi bor halvåret i Sverige, halvåret på Sri Lanka. Och då bor vi här i den här villan som vi har byggt som heter Naked Villa. Ni kan kolla in det på Instagram om ni är intresserade. Naked.villa på Instagram. Så barnen, de går i internationell förskola. Och de tycker det funkar väldigt bra. Jag är extremt stolt över barnen som har kommit in så bra i liksom skolan och som lärt sig så pass bra engelska. Rocco pratar inte så mycket, men Poppy, hon pratar väldigt bra engelska för att vara så liten, tycker jag. En annan positiv grej här är att hon har lärt sig att simma helt utan puffar. Och det är ju väldigt viktigt här eftersom att man badar väldigt mycket, och både i havet och i poolen. Så att det är en väldigt bra grej att kunna då, helt enkelt. En annan Sri Lanka-fråga var om det är svårt med tidsskillnaden. Om jag jobbar och om jag bor där. Det är samma fråga då som innan. Om jag bor där berättade jag innan. Men tidsskillnaden, ja, det kan vara lite knepigt ibland. Speciellt nu när vi tittar på farmen då. Då kollar vi ju via TV4 Play. Men så måste man ha en sån här VPN-tunnel. För att man kan inte titta på TV4 Play utomlands annars. Och det funkar bra. Men när det sänds på söndagen när klockan är 8. Då börjar det här, då kan vi titta på det här först 4,5 timmar framåt och då ligger vi och sover. Så att jag brukar titta på söndagsavsnittet på måndagar för att jag orkar inte sitta uppe så länge. Vi går upp tidigt och går och lägger oss tidigt helt enkelt. Och jag jobbar ju inte härifrån, nu är jag föräldraledig, men min man jobbar då. Vart bor vi hemma i Sverige? Vi bor i Stockholm på Värmdö i Gustavsberg. I ett hus. Och innan vi åkte till Sri Lanka den här gången så sålde vi vårt hus. Det hade varit på kartan ganska länge, men marknaden var ju lite så här halvseg. Vi lyckades sälja huset och det var väldigt sent, alltså in på att vi skulle åka hit. Och så försökte vi leta efter ett nytt hus som var lite billigare än det gamla huset. Eftersom att vi bara är i Sverige halvåret, varför ska vi stå med ett dyrt boende? Vi hittade ett 2 veckor innan vi åkte, så att när vi kom hem så ska vi renovera det huset. Så det blir att ta tag i då. Vad var det med kosten som gjorde att ni blev dåliga? Var det hygienen eller opastöriserad mjölk? Alltså jag vet inte vad det var 100%. Jag tror att det var allt för min del. Att min mage är inte van att äta den kosten bara på potatis och gröt. Vi valde ju att äta vetegröt hela tiden också. Så att det var ju liksom inte rågröt och så vidare. Så att jag svunnade nog väldigt mycket på grund av det. Jag är inte van att äta så mycket vete som vi gjorde. Och gröt till frukost, lunch och middag. Vi ville hellre ha gröt än potatis. För vi tyckte det var godare. Den där gröten var ju jättegod. Men min mage mådde inte bra av det i alla fall. Sen kan det vara hygienen också. Att man hade inte lika god hygien. Och den opastöriserade mjölken, det vet jag inte, det är svårt att sätta finger på exakt vad.
alla de här komponenterna gjorde att magen svunnade rejält. Så att jag mådde inte så bra i min mage, och jag vet att det var flera som inte gjorde det. Sen exakt vad det beror på, det vet jag inte. Jag har fått en fråga om Jens här, om hans skada var fake eller om det verkligen var en skada. Och jag kan säga så här, Jens fick ju åka iväg till vårdcentralen. Jag tror att de röntgade honom, vill jag minnas. Sen, det var ju inte så att han kom tillbaka med liksom en röntgenplåt och bara, nu ska jag visa här vad som gällde och sådär, utan han sa att det var spricka i handen, och vi trodde på honom helt enkelt. Det är inte, fanns väl ingen anledning att inte tro på honom. Sen vet jag inte hur pass ont skadan gjorde, för att den här personen som har ställt frågan sa också att man såg att han ändå jobbade, han byggde koja och så vidare. Ja, det gjorde han ju absolut, så jag vet inte hur ont han verkligen hade. Och ja, det var inte någon i tv-produktionen som kom och sa så här ligger till med Jens skada, utan det var ju Jens som fick berätta själv. Så att vi vet ju inte 100% vad som gällde, men jag tror att det var en spricka i handen helt enkelt. Hur känns det att alla andra känner dig? Stämmer rutan med verkligheten? Blir det för personligt? Alltså jag känner väl inte att alla andra känner mig. Det är svårt här från Sri Lanka också att se hur många som känner igen mig och så vidare. Eftersom att här är det ju inte så många svenskar. Och kanske att de tittar på farmen är väldigt liten. Det är en man som har stoppat mig då. Men ja, sen är det svårt att känna att de känner mig. För de ser ju bara den personen som är på tv. Och självklart är jag på tv. Men jag var med på farmen för att ta mig till final, och jag spelade spelet längs vägen. Och mitt privata liv är ju liksom inte ett spel. Så att jag kan känna att det kanske är det mer bestämda Sofie som man ser i tv-rutan. Det är inte liksom kompis Sofie. Utan det är Sofie som man möter som motståndare på fotbollsplanen, kan man säga. Så att det är lite så att de har lyft fram den delen. Men sen ska jag inte sticka under stol med att jag är bestämd också som person. Men ja, jag hoppas att det var svar på frågan. Det är ju självklart så som jag är, som det syns på tv. Men jag ser ju mitt farmendeltagande som en väldigt rolig upplevelse. Att jag skrattade mig genom farmen, jag sjöng mig genom farmen. Och det kanske inte är riktigt den biten man får se på tv. Utan man får mer se vinnarskallen eller liksom djävulen i mig som vill ta mig långt. Så att ja, det är lite så. Känns det konstigt att se sig själv i reality på tvn? Vem är man i spelet och i verkligheten? Ja, det var lite det jag svarade på nu i frågan innan. Men det är klart att de första avsnitten var ju väldigt, väldigt konstigt att se sig själv på tv. Jag har ju sett mig själv på tv en gång, tror jag att det var tidigare. Och det var ju ännu mer märkligt, för det var också sjuk, så att min röst lät ju helt så jättekonstig. Och så jag tyckte det var ju svinpinsamt. Men det har inte varit så farligt ändå, tycker jag inte. Utan det är klart att man är rädd att man ska göra bort sig i tv eller säga någonting konstigt. För att det är inte alltid man liksom tänker igenom i huvudet innan vad man ska säga i tv. Utan första veckorna var ju väldigt så här att, åh gud, hur ska man bete sig och sådär. Men sen blir ju kamerateamen som liksom kompisar, du vet, det känns inte som att de är där. Och den förståelsen att hela Sverige kan titta på det här, det har man inte riktigt då, så att det bara blir som det blir. Det får nog vara sista frågan. Batteriet börjar sina här, se. Om vi inte hinner med någon snabb. Har du kontakt med några efter farmen? Ja, jag har kontakt med flera stycken, men inte så pass mycket liksom att jag har så daglig kontakt. Så man skriver lite på Instagram och så vidare. Jag är typ inte ovän med någon. Eller jag har inget ont emot någon, men det är några som jag kanske inte pratar med liksom. Så att ja, det är egentligen största delen beror på tidsbrist. Att jag hinner inte med annat. Och jag tror att alla de andra farmendeltagarna har fullt upp dem med. Så det var sista frågan. Hoppas att ni gillade det här klippet. Glöm inte att trycka på gilla. Följ mig här på YouTube. Och Instagram. Så hörs vi snart igen. Toodaloo. Och prova, gör smoothiebowlen. Jättegott.